Imorgon lördag körs den 82 upplagan av klassiska backtävlingen i Röforsloppet i Röforsbacken utanför Arboga. En spektakulär och publikvänlig form av motortävling för både bilar och motorcyklar. Och som är Sveriges äldsta och en av världens äldsta tävling i sitt slag. Nu är Sven på hissar sin flagga i topp vid Arboga och en sköna dal. För svensk mästerskap och för känt Röforslopp i backe så krokig och smal. Där samlas eliten av fartdåra män som krigar om häck och sekund.